2109 eller 2108. Hur många procent är 90 kilogram av 750 kilogram? Så här är vi nu. Så 90 av 750. 90 heter delen och 750 är hela. Och det motsvarar 90 dividerat med 750. Det motsvarar 0,12 i decimalform. Och 0,12 är 12 hundradel. Och det är 12%. Man plockar bara den där täljaren. Ska vi titta på, det här är A. Ska vi titta på B. Här är 2560 av 6400. Och delen är 2560. Hela är 6400. Så vad blir det? 2560 dividerat med 6400. Så får vi 0,4. Om vi tar 0,40 så vet vi redan att det är 40 hundradelar. Är 40 hundradelar, förlåt. Det är 40%. Så vi plockar bara täljaren där. C. Vad är C? 1470 av 42 000 kronor, ja. Vi pratar om kronor. 1470 dividerat med 42 000. Det kan vara ränta där också. Räntesatsen. Och det är 0,035. 0,035. Det är 35 tusendelar. Om jag vill ha i hundradel så dividerar jag med 10. Med 10 så flyttar jag kommatecken till åt vänster en gång, så har jag 3,5 hundradelar. Så får jag 3,5%. Eller jag skriver här C. C på i en annan färg. 1470 dividerat med 42 000 är lika med 0,035. Och den 0,035 multiplicerar jag med 100%. Så får jag 2 gånger åt höger. Så får jag 3,5%. Så det är upp till er vilken process eller vilken metod vill ni använda.